Hejsan! Som ni kanske anar så ska vi nu få burkarna att skjuta tillbaka på oss också. Så det blir lite vajsing för det hela, men vi kan nu äntligen nästan dö i det här spelet. Nej, vi kan inte dö, vi har inte gjort det. Men vi ska få burkarna att skjuta tillbaka. Så det jag vill är att skapa en ray ifrån burken, och när burken träffar något så ska vi då få en liten ray som utgår därifrån. Så vi behöver skapa oss en line renderer och göra en ray ifrån burken. Så vi tar väl och sätter igång. Hoppar tillbaka till Unity, och det vi vill göra är att på vår burk lägga till en line renderer. Så vi lägger till en line renderer. Vi behöver ha ett material, och vi kan väl kalla det burk shot färg, bara för att fortsätta vår fruktansvärda resa med Swinglish. Lite röda skott får den där skjuta, och så tar jag våran burk. Vad ska vi då ändra i vår line renderer? Jo, vi vill ju ha den här färgen, eller det här materialet rättare sagt, som den här ska skjuta iväg. Vi vill ha en smalare stråle, något sånt där kanske. Och X, Y och Z-koordinaterna vad det gäller skottet här, de sätter vi ju automatiskt så att säga i skript. Så vi tar väl och sparar det där och hoppar in i vår burk-controller. Våran burk-controller kommer att behöva en del kod nu, därför att burk-kontrollen ska ju helt enkelt skapa den här rayen, och vi ska helt enkelt göra en line renderer på den positionen där vi träffar det helt enkelt. Eftersom skottet som kommer ifrån mig som player och från burken är väldigt likartade, så kommer vi att kunna kopiera nästan allt ifrån oss själva helt enkelt. Så vi tittar väl på våran player controller, hur den ser ut. Ja, vi har en definierad line renderer. Vi har en beam visible time. Vi har en shot force och vi har en get component här. Vi kopierar helt enkelt våran definition av våran line och lägger den här. Vi behöver även ta reda på komponenten, så vi kopierar även det där till startfunktionen. Vidare så i själva funktionen, den update-funktionen som gör saker och ting, där vill vi ju skicka iväg en ray och se om den träffar någonting. Så vi skickar iväg en ray, men var ska då ray utgå ifrån? Ja, vi ska ju inte utgå ifrån kamerans mitt, för där är ju faktiskt vi. Så det vi behöver göra är faktiskt att skriva lite grann. Vi vill göra oss i alla fall en ray. Och den här rayen som vi skapar, vår nya ray, ska ju helt sonika utgå ifrån där vi är just nu och gå framåt. Där vi är just nu är ju transform.position. Och hur får vi då reda på framåt? Ja, faktum är att vi får en möjlighet att välja just framåt genom att använda ordet forward. Forward är framåt. Så helt sonika så säger vi transform.forward. Forward betyder helt enkelt framåt. Och det hållet vill vi skicka iväg vår ray. Vad gör vi sen i play-kontrollen? Vi definierar upp en raycast hit och kollar om vi har träffat någonting. Vi tar helt sonika och kopierar alla de där raderna in i våran burk-controller. Och så ser vi vad vi behöver för någonting snarare. Om vi skickar iväg våran ray så kan vi säga att vi träffade någonting. Punkten vi träffade på tycker jag inte är så viktig just nu. Om det vi träffade har en rigid body, ja, det kan vi väl kanske göra, men det är inte helt nödvändigt. Vi vill bara detektera om vi har träffat något överhuvudtaget.
positionen som vi vill träffa är positionen där vi är, alltså vi som burk så att säga, där burken är. Och vi vill göra en linje till punkten som vi träffade helt enkelt. Och sen så behöver vi även det här med att linjen ska synas si och så länge bara. Så den här beam visible time, den behöver vi också. Beam visible time och koden för beam visible behöver vi också. Kopiera det där och klistrar in i update-funktionen. Sparar, och det vi har gjort här är att vi har helt enkelt kopierat allting som hade med linjen att göra ifrån våran player. För playern har ju en linje som fungerar strålande, så vi kopierar referensen till linjen som vi sätter i startfunktionen. Vi kopierade hur lång tid linjen ska synas och när vi träffar någonting så ser vi till att räkna ner. Om det är så att linjen syns så ser vi till att räkna ner tiden som linjen syns. Sparar och hoppar tillbaka till Unity och provar det där. Vi såg lite hastigt att vi fick en linje. Jag glömde en pryl. Vi har ju en burk som vi har lagt på våran line renderer på. Men vi vill att det ska vara så att alla burkar gör det där. Så vi behöver ta och köra apply. För om vi tar en annan burk nu så ser vi att den andra burken har en line renderer på sig. Vi kan nu ta och för sakens skull ta någon av de här burkarna och flytta ner. Tar burken och flyttar. Har vi burken där? Flytta ner burken så vi lite tydligare ser vad som händer här i scenen. Sånt där kan vi ta. Flytta ner burken. Just det, jag skulle ha Maximize on Play också. Spara, och nu kan vi förhoppningsvis se vad som händer här. Burken roterar och vi ser här att allt eftersom burkarna roterar och när burkarna träffar något så får vi helt sonika en linje, en laserlinje, och vi kan också skjuta på burkarna. Vi ser att burkarna roterar precis riktigt som de borde göra. Den här har helt enkelt en stråle som skjuter över den här burken skulle jag gissa på. Det är därför den inte syns lika mycket som de andra. Men alla burkarna i alla fall, de ger helt enkelt en linje ifrån sig när de skjuter iväg en stråle. Jag vill ju veta om jag blir träffad, så för att få reda på om jag blir träffad eller inte så kan vi göra det här. Vi skickar iväg en ray och det jag vill kolla om det jag träffade, alltså den pryl som jag träffade, om hit.collider, om colliden har en tagg som är player. Om colliden har en tagg som är player, då vill jag skriva ut en liten informationsruta om det här. Träffade spelaren. Moha. Sparar. Återvänder till Unity. Ser på min FPS-controller. Den behöver vara taggad som player. För det är det jag kontrollerar efter. Och så tar vi och klärar våran konsol och håller ögonen öppna här nere. Träffade burk, träffade marken. Någonstans här borde ju faktiskt stå att vi träffade spelaren, hoppas jag. Jag står här. Någonstans här borde det dyka upp. Vi får avsluta och kolla i utskrifterna här om det står någonstans träffade spelaren.
Väldigt mycket utskrifter. Men där tyckte jag såg något. Eller var det bara jag som var positiv? Ah, jobbigt. Vi tar bort massa sådana här andra debuggutskrifter. När jag träffade dittan och träffade dattan. Vi tar bort det ifrån playen och ifrån burken. Så där. Och så tar vi och kör där igen. Vi tar och clearar konsolen. Och kör en play. Var det där? Där. Som vi ser så detekterade att vi träffade spelaren och skriver ut träffade spelaren mohaha. Så, på det där sättet så kan vi då få burkarna att helt sonika skjuter tillbaka på oss. Så nu har vi kommit så pass långt att vi kan skjuta på burkar och burkar kan skjuta tillbaka på oss. Och vi detekterar också om det är så att burken träffar spelaren också. Mycket på grund av att vi har taggat spelaren som en player och det är det som gör att vi kan detektera den här kollisionen som då inträffar mellan Ray och spelaren.